Gjør en dum smell med tulipanen. Jävla dobbeltsidigt. Och sen ger ni med honom. Är det en sån här svenska person? Ja, det är en sån här tjon i din. Jag dör inte så. Fischerska tog. Och så lor i stedet. Är det då? Jo, men jag är inte död under... ...la isolin. Nina. Och Nina? Vad är det?